hjälp mig. Hjälp mig. Sov lite nu. Hallå? Hon bodde hos Aleus i 2 månader, sen hamnade på dårhus. Ja, just det. Vill du också bli inspärrad kanske? Mm. Jag släpper ut mig. Jag vill inte vara med om det här. Det är ju du själv som har velat det. Nu är du vårt vittne. Rike. Du ska lägga dig och sova igen. Eller också ska du gå hem.